Igår så farbror Larsson är på gång och piska mattor och då kom Ted Larsson nu och sa att han hade sett ett flygande tefat upp i köksfönstret. Det är en knepig värld vi lever i, sa Larsson. Varför sa han det, mamma? Vår värld, den är inte så knepig som alla de knepiga tror. Och visst är den trasig och repig, men mitt här ibland oss det bor. En som går och trallar med sin lilla fiol. Alla människor ler och viskar lille prins Sol. Hans slott är en stuga som är från Hedenhös. I fönstret står en blomma som kallas anspråkslös. Tycker du att världen verkar krånglig och stor, skriver vi ett vykort och berättar var vi bor. Och då ska du få höra hans gula lilla fiol. Ja, då kommer han, vår lille prins Sol. Mamma, i morse när vi stod utanför kiosken hade Anna-Kristina en hel 25 år, så hon fick en hel tablettask. Men jag hade bara 5 år, så jag fick ingen. Varför fick jag ingen, mamma? En del, de är ledsna och rika. En del, de är ledsna ändå. Men alla så äger vi lika en vän som vi alla förstår. En som går och trallar med sin lilla fiol. Alla människor ler och viskar lille prins Sol. Han har så blåa ögon, han har ett roligt skratt. Och så den gula fiolen, den kallar han sin skatt. Lilla, lilla gumman som i dockhuset bor, i hans gamla faster och Nils Holgersson hans bror. Och lilla Tummelisa ut i sin blåa kjol, hon är syster till vår lille prins Sol. Mamma, ja? I eftermiddag såg jag en väldigt stor grabb som säkert var 9 år och hade tjock tröja och friknar. Och han slog en liten grabb som hade blå overall. Varför gjorde han det, mamma? Den store, han ville nog skrämmas. Det skulle han aldrig ha gjort. Och nu får han stå där och skämmas, för ut genom närmaste port så kommer en och tralla med sin lilla fiol. Alla människor ler och viskar lille prins Sol. Hans rike är en backe, där äger han en get och 4 stycken vindar som blåser vänlighet. Tycker du att världen verkar dum någon gång, stanna då och lyssna till hans trallande sång. För inne i ditt hjärta, där hör du hans